Hej, jag heter Henrik och jag är här och jobbar med digital bild och form. Så vi fortsätter ett litet projekt här just nu. Jag vill att alla ska delta. Vi har pratat lite om experimentell film och performance art och lite olika saker. Och där i performance art-traditionen finns det stora happenings där man gör det. Så jag har fått en vit näsduk här. Så att, vi har planerat att alla ska delta i en kollektiv gruppnysning. Men vi börjar då med att vi kör en övningsomgång först. Som jag säger 3, 2, 1 och så snyter vi oss alla tillsammans med 1. Ja. Och snyter vi. Det behöver vara riktigt bara låtsas lysning. Ja. Kameran rullar. Ja. 3, 2, 1. Ja, det är jättebra. Ja, vi kör en början med 3,